Hej allihopa! Hej hej! Nu är det påsk. Det är påskhelg. Jag tänker gå till en mataffär. Jag tänker gå till ICA Kvantum. Oj! Jag ska gå till ICA Kvantum och där ska jag titta på olika påskvaror, påsksaker som finns där. Häng med! Påsktårta kostar 189 kronor. 8 bitar. Gul. Påskens färg är gul. Så bästa stubben. Det är olika bakelser. Påskbakelse. Påskstubbe. Det här är påskstubbe. 119 kronor. Vad gott. Här finns också gul. Gul färg är påskens färg. Så allt som är gult, det är påsk. Påskmust. Påskmust. En liten flaska. En liten flaska påskmust. Och den kostar 5 kronor. Men titta här, det står pluspant. Vad betyder det? Här, pant. En liten flaska, det är 1 krona pant. Det betyder att i kassan ska jag betala 6 kronor för en liten flaska påskmust. 6 kronor. 5 plus pant. Påskgodis. Påskeskum. Påskeskum. Juleskum, påskeskum. Det kostar 2 för 20. 2 förpackningar för 20 kronor. Påsk. Påskblommor. Gula blommor. Påsk. Påskliljor. Mini påsklilja 3 för 39,90. Påskliljor. Gula blommor. Gula buketter. Glad påsk. Vad kostar en bukett? En bukett kostar 229 kronor. Gul paprika. Titta här. Med smak av påsk. Gul paprika. Från Spanien. Påskpaprika. Påskmust. Påskmust. Det finns en stor flaska. En stor flaska påskmust. Det här är sockerfritt. Sockerfri påskmust. Men det finns också vanlig påskmust. Med socker. Påskmust med socker. Påskmust utan socker. Med och utan socker. Vad kostar en flaska? Här. Det står att det är rabatt. 35% rabatt. Du sparar 13,70. Man kan köpa 3 flaskor. 3 stora flaskor för 25 kronor. För 25 kronor. Plus pant. Plus pant. Hur mycket är pant? Titta. Pant är 2 kronor. Då betyder det om vi köper 3 flaskor för
Om vi köper 3 flaskor för 25 kronor, då ska vi betala 2 kronor 3 gånger. Då blir det plus 6 kronor. Så vi ska betala, för 3 flaskor betalar vi 31 kronor. 31 kronor. Men när flaskorna är tomma kan vi komma tillbaka till affären och panta flaskorna. Och då får vi tillbaka våra 6 kronor. Vi får tillbaka våra kronor. Vi får tillbaka pant. Här är påskmat. Västerbottens ost. Eller Västerbottens ost. Ja. Västerbottens ost. Kostar 74 kronor 90 öre. Och gravad lax. Ost och lax. Gott till påsk. Ingen påsk utan ägg. Det finns många olika förpackningar. Och såklart är det jättemycket godis. Ingen påsk utan påskgodis. Man tar en påse. En papperspåse. Och fyller den med de godisarna man vill. Det finns många olika. Det finns gula godisar och kycklingar som är påskgodis. Påskgodis. Här finns det påskeskum kanske också. Och ägg. Det finns många olika godisar. Mycket att välja på. Påskdekorationer. Det finns en sån här metalltupp. En tupp. Metall. Tuppen kostar 249,90. Sen finns det gula servetter. Och ljus. Jag lägger tuppen tillbaka. Påskservetter. 15 kronor per förpackning. Så den här gula påskservetter. Den här servetterna är också påsk med påskliljor. Påskservetter. Hänge. Höna 19,90. En höna. Man kan hänga hönan som en dekoration. Här finns det foto. Vad är det? 25 kronor kostar det. Ja, men det är en sån här, det är pappersdekorationer som man kan använda när man tar bilder. Roliga bilder. Kycklingar. Det här är ett ljus. Det här är ett ljus, påskljus. Titta. Snyggt. En korg för godisar. För godis. Påskhare mjukis 139 kronor. En påskhare. Och massa ägg. Man kan hänga dem som dekoration. Man kan även köpa såna här fjädrar och dekorera påskris hemma. Det finns äggkopp. Det finns
Den här är trasig, den är sönder. Den här kycklingen är sönder. Så finns det veddekoration. Fjädrar, stickers, påskstickers, girland, glad påsk. Dekoration, påskpynt, minivimpel. Titta, Bamse med påskägg. Bamse med en tupp och påskliljor. Ja, det här är träbokstäver. Träbokstäver, glad påsk. Träbokstäver, glad påsk kostar 29,90 per förpackning. Så finns det fjädrar också. Påskbrev. Titta. Påskbrev. Men det är för barn. För att pussla. Och många fjädrar. Titta vilka fina fjädrar. De här fjädrarna, de är riktiga, äkta. Äkta fjädrar. De här fjädrarna är syntetiska. Syntetiska. Också mycket fina. Okej, vi går vidare. Och letar efter påsksaker, påskmat, påskvaror. Sill är också påsk. Här var det favorit. Påskmix. Man kan köpa 2 och spara 8 kronor. Färdiga påskpåsar. Godispåsar. Pollypåsk. Också godis med smak av påsk. Gula godisar. Glad påsk. Familjepåse står det. Familjepåse. Oj. Titta vilken flaska. Påskmust. Påskmust. 1 liter. Den kostar 39,90. Mer godis. Påskgodis. Nät. Det är godis. Godis och påskmust. Och sill och potatis. Det är det vanliga. Här finns det ju också påskägg. Extra pris också. Bildägg. Såna här stora pappersägg. De är tomma. Det finns ingenting. Det är tomma ägg. Det finns ingenting där. Man kan lägga en påskpresent. Eller godis. Mycket godis. Här finns också mindre ägg. Och det finns ännu mindre ägg. Titta, det finns alltså 3 storlekar. 3 storlekar. Ett litet ägg. Ett mittemellan ägg. Eller kanske ett lite större ägg. Och ett stort ägg. Ett ägg. Ett stort ägg. Ett litet ägg. Ett litet ägg. Ett tomt ägg. Det finns ingenting där. Och det här ägget är fyllt. Det här ägget är fyllt med godisar. Fyllt påskägg. Fyllt. Fyllt med godisar. Olika godisar. Och det här ägget kostar 39,90.
här ägget är tomt. Tomt ägg kostar 14,90. Ett litet ägg. Men man kan köpa godis själv och fylla ägget med egna godisar. Med det man vill. Kärlek. För din kärlek. Merci. Nu är jag ute igen. Titta vilket fint träd med fjädrar. Med fjädrar. Det här är också dekoration. Dekoration. Påskdekoration. Så här ser det ut. Det här är ett träd. Det är ett träd. Björk. En björk med fjädrar. Påskfjädrar. Tack så jättemycket för att ni har tittat på den här videon. Vi ses i nästa video. Hejdå!